I Botkyrkas skolor kan alla arbeta med modern digital utrustning tillsammans med en mängd olika program och tjänster. Det är viktigt att känna till vad detta ska användas till, vem de kan användas av och i vilka system viss typ av information kan lagras. Detta kallas det digitala ekosystemet. Det digitala ekosystemet består av flera delar. I molntjänsten Google Apps for Education kan man samarbeta, producera och kommunicera i sin inlärning. Google Apps for Education är alltså en lärandemiljö. För att exempelvis skriva texter, göra presentationer, använda e-post och kalender. I lärandemiljön effektiviserar man kommunikationen mellan varandra och samarbetar mer dynamiskt. Botkyrkas skolor använder även andra system och tjänster. I exempelvis V-klass hanteras delar som kunskapsbedömning, betyg, schema och närvaro. I kommunen används också system som exempelvis stöder administration och andra tjänster såsom läromedel. Och slutligen finns det så kallade öppna resurser på internet som till exempel Wikipedia, YouTube med fler. Sammanfattningsvis kan man dela upp detta i delarna: myndighetsutövning, pedagogisk administration och pedagogik. All information som går att kopplas till en person räknas som en personuppgift. Hur personuppgifter får behandlas anges i personuppgiftslagen som är till för att skydda den personliga integriteten. Det är kommunens ansvar att personuppgiftslagen följs i de datasystem där uppgifter om användare finns. För att det ska bli tydligt vilka system som används och vilka uppgifter som ligger i dessa system har kommunen genomfört utredningar och analyser med risk- och sårbarhetskonsekvenser. Ansvarig för att detta följs är utbildningsnämnden, vilka har godkänt användningen av molntjänster inom utbildningsförvaltningen. Om en elev har skyddade personuppgifter överförs dessa inte automatiskt till Google Apps for Education. Kontakta elevens rektor för mer information. Personuppgifter kommer gallras och raderas vid avslutad skolgång eller avslutad anställning i kommunen. Varje användare har då möjlighet att själv spara sina uppgifter, arbeten med mer inför gallring.